Jägarbataljonen är arméns främsta förband för strid på djupet av motståndarens gruppering. Bataljonen har en särskilt utvecklad förmåga att med hög uthållighet verka i subarktisk, ödemarks- och bergsterräng. Striden på djupet är ett värdefullt och nödvändigt komplement till brigadernas strid. Den handlar ytterst om att bidra till att påverka motståndarens krigföringsförmåga genom att långsiktigt bryta ner dennes moraliska och fysiska kraft. Jägarstriden bidrar till att forma motståndaren för ett avgörande. Jägarstriden utförs med små och lättrörliga enheter som med olika stridsmedel och metoder stör, försvårar och hindrar motståndarens verksamhet. Genom att operera på djupet inhämtar jägarna kontinuerligt information om motståndaren, terrängen eller andra förhållanden och bidrar därmed till högre chefs lägesuppfattning. Jägarbataljonen är därför också en utomordentlig underrättelseresurs. Terrängkännedomen, det dolda uppträdandet i kombination med en utspridd gruppering, bidrar till att jägarna snabbt och oväntat kan slå till mot motståndarens gränssättande resurser och högvärdiga mål långt bakom fronten. De mål jägarbataljonen verkar mot kan vara motståndarens långräckviddiga bekämpningssystem, luftvärn, ledningsplatser, försörjningsvägar och underhållsbaser. Allt i enlighet med högre chefs prioriteringar. Tenterar! I längden bidrar detta till att motståndaren tvingas till motåtgärder som binder resurser och begränsar handlingsfriheten över hela det operativa djupet. Vi ska upp ett försvarslagning framåt. Förutom att lösa spanings- och stridsuppgifter kan plutonsenheten även leda flyg- och artilleriunderstöd. För att jägarnas insatser ska kunna ledas, samordnas och för att bygga upp ytterligare uthållighet i form av exempelvis kvalificerad sjukvård krävs speciellt och särskilt anpassade stödfunktioner. Dessa funktioner ingår organisatoriskt i en förstärkningsskvadron i bataljonen. Här finns specialister på ledning, samband, sjukvård, alpin rörlighet, transporter och underhåll av jägarförband. Förstärkningsskvadronen är en del av jägarbataljonen och är avgörande för att jägarbataljonssystemet ska nå full effekt. Jägarbataljonen är aldrig synlig för motståndaren, men skapar en bredd av hot som undergräver motståndarens vilja och förlamar dennes handlingsfrihet.
Jag tror på vinden ser ut att blåsa typ 3 meter i sekunden från klockan 3. För operativa och taktiska förflyttningar av jägarförband utnyttjas ofta helikopter, där både personal, utrustning och förnödenheter kan lyftas över stora avstånd på kort tid. Jägarbataljonens kärna och främsta taktiska enhet är jägarplutonen. Det är en lättrörlig, självständig och uthållig enhet som utan tillförsel av förnödenheter verkar under påfrestande klimat och terrängförhållanden. Utbildningen till jägarsoldat är lång och både fysiskt och mentalt krävande. Den enskilde jägarsoldaten är jägarbataljonens viktigaste byggsten. Därför är både de psykiska och fysiska kraven på individen mycket högt ställda. Arméns jägarbataljon är mångsidig, uthållig och lätt. En unik försvarsmaktsresurs i alla konfliktnivåer. Små enheter, svåra förhållanden, stor effekt.